Snacka om en magisk duo. När två av Sveriges mest älskade musiker slår sina påsar ihop kan man förvänta sig något alldeles extra. Och det är precis vad vi får här. Den svenska pop-pop-legendaren Per Gessle har gjort det igen. Med en karriär som sträcker sig över decennier har han gång på gång bevisat sin förmåga att skapa hits som fastnar i våra huvuden och hjärtan. Från Roxette till Gyllene Tider, Gessle har alltid haft en förmåga att fånga essensen av popmusik. Den här gången har han teamat upp med den supertalangfulla Albin Lemeldau. Albin, som har gjort sig ett namn med sin unika röst och känslosamma låtar, har snabbt blivit en favorit bland både kritiker och fans. Hans förmåga att förmedla känslor genom sin musik är inget mindre än imponerande. Tillsammans har de kokat ihop en riktig sommarplåga som heter Nyper mig i armen. Denna låt är inte bara en enkel melodi, den är en resa genom känslor och minnen, en hyllning till de små ögonblicken som gör livet värt att leva. Låten är en perfekt blandning av Gessles catchiga melodier och Meldaus sköna röst. Gessles förmåga att skapa oförglömliga melodier kombinerat med Meldaus djupa och känslosamma sång gör Nyper mig i armen till en låt som sticker ut i mängden. Resultatet? Magi på burk, helt enkelt. Det är som om varje ton och varje ord är noggrant utvalda för att skapa en perfekt harmoni. Man kan verkligen känna kemin mellan dessa två artister när man lyssnar på låten. Redan från första sekund är det tydligt att Nyper mig i armen är något alldeles extra. Den öppnar med en melodi som omedelbart fångar lyssnarens uppmärksamhet och drar in dem i en värld av musik och känslor. Låten är som en varm kram till kärleken, sommaren och allt som gör livet härligt. Den fångar essensen av de där magiska sommarkvällarna när allt känns möjligt och livet är fullt av löften. Medryckande musik och texter som går rakt in i hjärtat. Varje ord och varje ton är noggrant utformade för att skapa en känslomässig resa som lyssnaren inte kommer att glömma. Det här är en sån låt man bara måste spela om och om igen, hela sommaren lång. Den har den där speciella kvaliteten som gör att man aldrig tröttnar på den. Så oavsett hur många gånger man hör den. Nyper mig i armen är inte bara en låt. Det är ett soundtrack till sommaren. En påminnelse om allt som är vackert och underbart i livet. Och det är inte bara musiken som är fantastisk. Texterna i Nyper mig i armen är poetiska och djupt meningsfulla. De talar om kärlek, hopp och de små ögonblicken som gör livet speciellt. Det är en låt som verkligen berör och får en att tänka på de viktiga sakerna i livet. Fansen har redan tagit låten till sina hjärtan. På sociala medier flödar det av positiva kommentarer och hyllningar. Många beskriver hur låten har blivit en del av deras dagliga liv, en ständig följeslagare under sommarens äventyr. Bakom kulisserna har samarbetet mellan Gessle och Meldau varit en kreativ explosion. De har spenderat otaliga timmar i studion, finslipat varje detalj och säkerställt att varje aspekt av låten är perfekt. Deras passion och engagemang lyser igenom i varje ton och varje ord. Nyper mig i armen är mer än bara en låt. Det är en upplevelse. Det är en påminnelse om de där magiska sommarkvällarna när allt känns möjligt och livet är fullt av löften. Det är en hyllning till kärleken, vänskapen och de små ögonblicken som gör livet värt att leva. Så om du inte redan har gjort det, se till att lyssna på Nyper mig i armen. Det är en låt som kommer att följa dig genom sommaren och långt därefter. En låt som kommer att få dig att le, dansa och kanske till och med fälla en tår av glädje. Gessle och Meldau har verkligen skapat något magiskt tillsammans. Och vi kan bara hoppas att detta är början på många fler samarbeten mellan dessa två fantastiska artister. En sak som gör Nyper mig i armen så speciell är hur bra Gessle och Meldau passar ihop. Deras röster kompletterar varandra helt perfekt. Gessles ljusa och lätta röst smälter samman med Meldaus mer råa och känslosamma stämma. Det är som om de var menade att sjunga tillsammans. Den musikaliska kemin mellan dem är helt otrolig. Man kan nästan höra hur kul de hade när de spelade in låten. Och den glädjen smittar av sig. Nyper mig i armen är mer än bara en låt. Det är en känsla. En känsla som tar dig med på en resa genom tid och rum. En resa som påminner dig om de bästa stunderna i livet. En känsla av sommar, sol och värme. När du hör de första tonerna är det som om du transporteras till en solig strand där solen skiner och vattnet glittrar. En känsla av att vara ung, fri och kär.
Det är som om låten fångar essensen av ungdomens glädje och frihet. Och den där speciella känslan av att vara förälskad för första gången. Lyssna på låten så förstår du precis vad jag menar. Varje ton, varje ord är som en påminnelse om de där magiska ögonblicken i livet som vi alla håller kära. Du kommer känna dig som att du är på en solig strand med vinden i håret. Det är som om musiken har förmågan att ta dig bort från vardagens stress och bekymmer och ge dig en stund av ren lycka och frid. Texten är enkel, men den träffar mitt i prick. Varje ord är noggrant utvalt för att förmedla en känsla av äkthet och ärlighet, något som är sällsynt i dagens musikvärld. Den handlar om att vara så kär att man måste nypa sig i armen för att fatta att det är på riktigt. Det är en känsla som är både överväldigande och underbar, och låten fångar den perfekt. Det är en känsla som de flesta kan relatera till. Vi har alla haft de där ögonblicken när vi känner oss så lyckliga att vi nästan inte kan tro att det är sant. Och det är det som gör låten så himla bra. Den påminner oss om att livet är fullt av magiska ögonblick och att vi borde ta vara på dem när de kommer. När du lyssnar på Nyper mig i armen är det som om du kan känna sanden mellan tårna och höra vågorna slå mot stranden. Det är en låt som verkligen fångar essensen av sommarens magi. Den påminner oss om de där sena sommarkvällarna när vi satt runt en brasa med vänner, sjöng sånger och skrattade tills solen gick upp. Det är en låt som får oss att reflektera över de enkla glädjeämnena i livet och hur viktiga de är för vår lycka och välbefinnande. Den påminner oss om att kärlek och vänskap är det som verkligen betyder något och att vi borde värdesätta de människor som gör våra liv speciella. Så nästa gång du lyssnar på Nyper mig i armen, ta en stund att verkligen känna efter. Låt musiken ta dig med på en resa och njut av varje ögonblick. För det är det som musik handlar om, att fånga känslor och skapa minnen som varar livet ut. Och Nyper mig i armen gör just det på ett sätt som få andra låtar kan. Så låt dig själv dras med i musiken och låt den påminna dig om alla de underbara stunder som livet har att erbjuda. För det är precis vad Nyper mig i armen gör. Den fångar känslan av att vara levande. Per Gessle är en riktig hitmakare. Han har en förmåga att hitta rätt personer att jobba med och skapa musik som berör. Vem minns inte hans ikoniska duo Roxette med Marie Fredriksson? Tillsammans skapade de några av 80- och 90-talets största hits. Men Gessle har inte legat på latsidan sedan Roxette, inte då. Han har fortsatt att skapa musik och samarbeta med andra artister. Och nu har han hittat en ny musikalisk vapendragare i Albin Lee Meldau. Nyper mig i armen har inte bara en fantastisk låt, den har också en underbar musikvideo. Den här videon är en visuell fest för ögonen och en hyllning till sommarens skönhet. När du ser den kommer du att känna som om du är mitt i en dröm där varje ögonblick är fyllt med ljus och glädje. Videon är regisserad av den grymma regissören Infoganam på regissör och filmad av Infoganam på filmfotograf. Dessa två har verkligen lyckats fånga essensen av sommaren och förmedla den genom varje bildruta. Deras samarbete har resulterat i en video som inte bara är vacker att titta på, utan också rörande och inspirerande. Tillsammans har de skapat en visuell upplevelse som verkligen fångar låtens somriga känsla. Varje scen är noggrant komponerad för att framhäva den varma, inbjudande atmosfären som sommaren för med sig. Från de gyllene solnedgångarna till de frodiga gröna ängarna, varje detalj är genomtänkt och perfekt utförd. Videon utspelar sig på en vacker sommaräng med blommor och solsken. Denna plats är som tagen ur en saga med sina färgglada blommor och strålande solsken. Det är en plats där man kan känna sig fri och levande, där varje andetag är fyllt med doften av blommor och ljudet av fågelsång. Gessle och Meldau sjunger omgiven av dansare och musiker. Deras röster smälter samman på ett sätt som skapar magi, och dansarna runt om förstärker känslan av glädje och frihet. Det är en scen som får en att vilja vara där, att vara en del av den gemenskap och den glädje som strålar ut från varje rörelse och varje ton. Det är en sån video som får dig att vilja släppa allt och bara dansa loss. Den fångar den där känslan av att vara ung och fri, att leva i nuet och njuta av varje sekund. När du ser den kommer du att känna en stark längtan att gå ut och uppleva sommaren på samma sätt, att dansa i solen och känna vinden i ditt hår. Det är en påminnelse om att livet är vackert
och att vi borde ta vara på varje ögonblick. Gillar du det du läser? Stöd popmusikbloggen genom att bli Patreon. Som Patreon får du exklusivt material, chans att vinna fina priser och mycket mer. Ditt stöd hjälper oss att fortsätta ge grymt innehåll om den svenska musikscenen. Klicka här.